24-årige Andreas fick 40-procentiga brännskador efter att ha fått hett kalkstoft över sig på kalkverket där han jobbade. Han har nu vistats 11 veckor på brännskadeavdelningen och genomgått 10 operationer. Bland annat har hans ena fot amputerats. Ska du åka upp längre? Eller tror du att du orkar hoppa den här stället? Ja, gör det igen. Andreas har tappat 33 kilo sedan olyckan. Mm. Jag tränar ju varje dag sjukgymnastik då. Tränar lite lätt först och sätta mig på sängkanten. Upp på ståbordet. Sen kör jag lite med hantlar. Lite överkropp. Och sådär. Sen tränar jag benen när jag ligger i sängen. Lite ben, spark och sådär. Det är så skönt. Duktig då? Det är gjort. Det händer ju saker varje dag. Det är lättare att träna. Sätta sig på sin kant och ta sig upp. Så det blir framsteg varje gång.